lyssna och skriv. Tema hälsa och friskvård. Nu ska jag läsa en text om hälsa och friskvård. Du lyssnar och skriver det jag läser. Kan du förstå vad jag läser? Och det svåraste, kan du skriva det jag läser? I nästa film får du texten 17 påståenden, information, meningar med information som är rätt eller fel. Och sen facit. Lyssna och skriv. Jag förändrade mitt liv. Jag heter Roberta och är 35 år gammal. Nu ska jag berätta om hur jag förändrade mitt liv. För några år sedan, när jag hade fått mitt andra barn, började jag gå upp i vikt. Det var jobbigt med två små barn som behövde mycket uppmärksamhet. Och min man jobbade både kvällar och helger som läkare. När yngsta barnet började förskolan gick jag tillbaka till mitt jobb som undersköterska. Det blev mycket stressigt med arbete, barn och alla andra sysslor i hemmet. Även om min man brukar städa och tvätta när han har tid. Det blev mycket snabbmat och motion fanns det ingen tid till. Efter ett par år fick jag nog. Jag var trött och jag hade gått upp 15 kilo i vikt. Jag var tvungen att förändra mitt liv. Jag började att planera måltiderna och handlade en gång i veckan. Jag lagade nyttig och hälsosam mat och min man gick ner till en deltidstjänst på 80%. Jag började cykla med barnen till dagis med en cykelkärra. Barnen tyckte det var roligt och jag fick mycket motion. Ibland åkte jag buss till arbetet och sedan tog jag en lång promenad hem när min man hämtade på förskolan. Efter några månader kände jag mig mycket piggare och hade gått ner 8 kilo i vikt. Efter ytterligare 3 månader hade jag gått ner 16 kilo totalt. Även min man och våra barn blev piggare och gladare. Och på fritiden är vårt största intresse att cykla tillsammans till olika spännande platser nu. Det går alltid att förändra sitt liv.